Icebreakers bildades 2002 av Marcus Näslund och Peter Forsberg. Man har hittills delat ut 3 miljoner från denna stiftelse som man skapade över detta aktuella tillfället. Idag så står vi och inväntar Icebreakers på Kallinge flygplats, för idag så möter de nämligen Karlskrona Hockey. 9124 matchers erfarenhet från NHL samlade på en och samma is. Ikväll den 12 augusti klockan 18.00 så smäller det.
Kul att se nummer 77 Jimmy Svensson jämte Peter Forsberg. Matchen är igång. Marcus Näslund får tillbaka pucken. Spelar bort till Sedin. Daniel Bäckström. Oj! Det tog alltså 18 sekunder så gör Peter Forsberg nummer 21 mål. Ja, det gick snabbt i den. Tekning. Simon Skog ut med pucken. Nummer 12. Nu ska vi se. Arthur Åslind. Akta rygg. Det gäller att jobba hem. Nu har vi Marcus Näslund. Nej, det var faktiskt Magnus Pervi Svensson. De har samma nummer, Marcus Näslund och Magnus Pervi Svensson. Kan vara lite förvirrande. Oj, oj, oj. Mycket, mycket snyggt. Niklas Sundström styr in. Snyggt. Ja. Har vi Henrik Sedin, nummer 3 på vänsterflanken. Passar till Näslund. Ja. Världsklass. Nummer 22, Daniel Sedin. Och assisten får nog Marcus Näslund då, som sagt, från 91. Sedin. Simon Skog. Det är Henrik Sedin. Ja. Näslund fri i mitten. Ja, mycket snyggt. Per Svartvårdet och Tomande och Peter Forsberg. Tomande. Svartvårdet. Niklas Bäckström. Räddningen av Oskar Fransson. Erik Berlin, Karlskrona. Ta pucken. Simon Skog. Sätter fart och var så nära på att nå Erik Berlin på högerkanten. Simon Skog igen. Vidare till Jocke Olsson. Vidare till, oj! Hans Ottinge. Oj, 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 oj! Hans Ottinge! Och det var bortamatch mot HV71. Lång karriär och enormt talangfull i tidiga år naturligtvis. Jimmy Svensson. Nej, han fick inte ut pucken. Daniel Sedin till Henrik Sedin. Pucken vill inte ut. Viktor Hedman till Daniel Sedin, till Henrik Sedin. Och i slottet, mycket snyggt, Samuel Paulsson. 4-17 in i andra perioden, 1-6 till Icebreakers favör. Det innebär alltså då 2 minuter i utvisningsporten. Målsätt 6-32 in i andra perioden och 1-6. 1-6 till Icebreakers favör. Ja, där satt nummer 7, Marcus Näslund rakt upp i Oskar Franssons kryss. Inte mycket att säga om det. Effektivt och snabbt powerplay. Var inte skymd eller någonting, utan var, han hade frisikt. Axel Sivkovs. Jajamän! Atos Åslinds gör 2-7, 8-14 in i andra perioden. Bäckström, mycket snyggt till Hedman. Sedin, Daniel. Och Oskar Fransson.
Nu ska vi se Oskar Fransson. Bevisslingar från Karlskrona-publiken. Allt för att kika Daniel Sedin. Oskar Fransson räddar straffen. Oskar Fransson. Karlqvist till Kalle Höök. Som över till Jonas Karlsson. Slav från Karlskrona. Ribban. Ja. Ja, det bedöms som mål. Ja, mycket, mycket snyggt. Var det Magnus Pervejevi Svensson som gjorde målet? Och det var Mats Zuccarello Olsson som gjorde assisten för det målet. Här har vi Micke Olsson till Erik Billin. 3-1. Oj, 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 oj. Mycket, mycket snyggt spelmål. Markström överspelad och Erik Billin genom målet. Colin Ciselli. Aj, vad nära. Jimmy Svensson. Ja, lite fysik. Lite fysiskt spel. Crane. Ja, Simon Skog. De har ju fått lite tillåtelse att inte skjuta slagskott nämligen. Mycket bra spel. Jimmy Svensson var extremt nära att sätta den. Oj, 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 oj. Ed McCrane har presenterat sig för Karlskrona-publiken med ett mål. 8.55 in i tredje perioden. 1-0 igen in i utvisningen. På Victor Eman så gör Karlskrona 4-10 genom nyförvärvet Ed McCrane. Som innan denna säsongen spelade, förra säsongen det vill säga då, spelade i Colorado Eagles. Bitsa fast i Karlskrona zon. Atos Oslins. Maxi Sekovs. In i mitten i slottet. Ja, mycket snyggt. Viktor Hedman och det var, jag tror det var Daniel Sedin tror jag som får assisten på den. Avpassning från Simon Skog till Emil Larsson som lämpar över till Folkqvist. Som är över till Oslins. Oj, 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 oj. Söder. Fråntagen pucken av Näslund. Marcus Näslund som var en gigant i Vancouver Canucks. Oj, oj, oj. Peter Forsberg. För några år som världens absolut bästa spelare. 18.55 in i sista perioden så utökar alltså Icebreakers till 13.5 eller 5.13, hur man nu ser det. Karlskrona Hockeyklubb tackar naturligtvis Icebreakers för att vi fick möjligheten att vara delaktiga i årets insamling, och vi tackar naturligtvis också att man fick möjligheten att möta detta stjärnspäckade lag. En hockeygodis och en upplevelse för alla här i arenan och i Karlskrona som har varit på matchen naturligtvis. 45 sekunder kvar av matchen och publiken ställer sig upp. Det blir stående ovationer naturligtvis för
Icebreakers, men också för Karlskrona som har under förutsättningar gjort en mycket bra match. Och där var det meningen som en liten flipppassning in i slottet, och dessvärre fick Kalle Höök den på sig och det blev ett självmål.